Den tidigare stenkyrkan på platsen, som byggdes under tidig medeltid före år 1100 blev med tiden förfallen och för liten för den växande församlingen. Men professorn och kyrkoarkitekten Carl Georg Brunius omtalade på 1830-talet byggnaden som en av Skånes märkvärdigaste kyrkobyggnader, då skepp och kor var byggda i vad han kallar övergångsstil som bland annat innebar att koret hade ett extra utsprång med en nisch i öster. En målning av den gamla kyrkan finns i vapenhuset. Och att kyrkan var liten och trång bekräftas bland annat av det faktum att när kyrkoherde Jonas Anfält från Knästorp vid 81 års ålder en söndag år 1846 predikade och gick ner från predikstolen råkade han, enligt vad som berättas, slå huvudet i en av valvefesterna som bar upp valven. Han blev aldrig återställd och dog strax efter att han fyllt 82 år. Den 20 februari 1870 godkändes den danskfödda arkitekten H.A. Nilssens förslag till ny kyrka i Lomma. Han hade i sin tur hämtat inspiration från en första ritning som tagits fram av domkyrkoarkitekten Helgo Settevall men som ratats eftersom denna krävde för högt arvode. Kyrkan började byggas 1872 och kunde invigas den 6 juni redan året efter av biskop Wilhelm Flensburg. Lomma var då prebende för biskopen i Lunds stift. Rivningen av den gamla kyrkan, som låg något norr om den nuvarande, gick våldsamt till. Vem som ville kunde ta med sig gravstenar som sedan användes till trappsteg eller golv i uthus. Under rivningen lossnade också en av klockorna i tornet och föll ner på valvet men som tur var höll både klockan och valvet. Vi ska se omkring inne i kyrkan. Altaruppsatsen består av sex mindre tavlor som är från mitten av 1500-talet och som fanns i den gamla kyrkans altaruppsats. Det hängde först i södra sidoskeppet i den nya kyrkan för att efter en renovering 1935 ingå i den nya altaruppsatsen. Korfönstren bakom altaret som delvis skyms av altaruppsatsen är tillverkade i München och skänktes till kyrkan av församlingsbord efter en insamling i slutet av 1800-talet. Fyra andra korfönster skänktes år 1928, och på dem står att läsa att det är till minne av biskoparna Tomander och Billing som var biskopar i Lundstift. Och inskriften påminner om den tid då Lomma pastorat var biskopsprebende, en ordning som upphörde år 1919. På norra korsarmväggen finns fem skulpturer föreställande Kristus och evangelisterna. Dessa kommer från en altaranordning från 1870-talet. Dopfunten är gjord efter ett original i lera som finns på Nya Carlsbergs Glypotek i Köpenhamn, daterat den 15 februari 1844. Dopfunten som inköptes till den nya kyrkan 1873 är designad av den danske skulptören Herman Wilhelm Bissen. Predikstolen med baldakin är från kyrkans byggnadstid 1873 och är försedd med skulpturer föreställande Moses, David, Johannes Döparen, Petrus och Paulus. Predikstolen används idag ytterst sällan av församlingens präster eftersom den höga placeringen gör att avståndet till den församlade menigheten anses vara för stort. Två träskulpturer från 1600-talet föreställande evangelisterna Markus och Johannes räddades från den gamla kyrkan och har numera placerats på varsin sida vid ingången till koret. Orgelfasaden från 1878 har hört till kyrkans äldre orgel, medan orgelverket är byggt 2010 av Åkerman och Lund utanför Stockholm. Orgeln har dock pipverk från en Henry Willis-orgel från 1896. Själva spelbordet är dock placerat framme i kyrkan. I ena korsarmen finns också en kistorgel. Kyrkans stora klocka är från 1763 och är liksom den lilla klockan som är från 1749 båda omgjutna i slutet av 1800-talet av Beckman och kompani i Stockholm.